här har vi en bil inne i diket. Sen har vi två grabbar som jag vet inte vad de gör, men de står där ute med en varningstriangel och hindrar trafiken för att de inte ska gå in här. Shit. Shit, kolla de två snubbarna där ute står och hindrar hela trafiken. Radde, Radde, vad sa du? Vad sa du om detta? Det är ditt fel. Och käften Radde, fuck you. Ni fucking rajsada, du kunde rulla med ditt huvud. Vad sa du om detta här Tom? Nej, inte klokt alltså, tror man gör så här. Stränga hjulet! Här bränner vi däck! Här bränner vi däck!